Beethoven drog igång romantiken, brukar man säga. Ludwig van Beethoven föddes när Mozart bara var 14 år och båda de kompositörerna brukar räknas till klassicismen. Men Beethoven han influerade hundratals kompositörer redan på sin tid och hans sena kompositioner brukar man räkna till romantiken. Många av romantikens kompositörer är mycket populära än idag. Wagner, Brahms, Verdi, Chopin, Schumann, Schubert, Tchaikovsky och Puccini till exempel var alla verksamma just under romantiken. Ja, romantiken var en tid av ytterligheter och tvära kast. Det som man tidigare hade sett som regler för hur man skulle skriva musik, det la man nu åt sidan och man började tänka på musik mer som en konstart. Man experimenterade med allt. Melodier, dynamik, alltså styrkan i musiken, och rytmen. Och man ville att musiken skulle växa. Alla sorts känslor och stämningar och atmosfärer fanns med i musiken under romantiken. Ett stycke kunde börja i dur men det kunde sluta i moll. Och det här hade man ju sett redan under klassicismen. Under klassicismen hade man också börjat leka lite med rytmerna i jämförelse med barocken, men under romantiken utvecklades detta ännu mer. Kompositören växlade fritt mellan olika rytmer och taktarter för att få fram det han ville. Klassicismens melodier hade ofta varit väldigt vackra, men de hade nästan alltid gått enligt skalan och det hade inte varit några stora språng i tonhöjd. Men under romantiken så gjorde man långa flödande melodier som kunde hoppa i tonhöjd. De romantiska kompositörerna utnyttjade hela registret mellan starkt och svagt. Man började spela jättesvagt och jättestarkt, men det hade man inte gjort under klassicismen. När man ska spela svagt brukar det stå ett P som betyder piano i noterna. Det här har inget att göra med instrumentet piano utan det är en beteckning som betyder just svagt. F, forte, betyder starkt. Pianissimo, 2P, det är jättesvagt och fortissimo, 2F, är jättestarkt. Och här kan ni se på den här bilden som jag har satt in att F då, som sagt, där ska man spela starkt. P, där ska man spela svagt. Och sen har ni ett crescendo som betyder att det går starkare och starkare. Och på slutet så ser ni att det står 2P, alltså pianissimo. Där är det super svagt.
i Bergakungens sal av Edvard Grieg. Och visst är det här ett stycke som visar på det jag precis har berättat för er om ytterligheterna under romantiken. Här hör ni hur det börjar svagt och det växer till starkt. Det börjar också långsamt och det blir snabbare och snabbare. Orkestrarna blev allt större under romantiken och de utökades med nya instrument. Piccolaflöjten som var ett jätteljust instrument och kontrafagotten med mörka toner. Som ni ser finns hela tiden svängningarna mellan högt och lågt, mörkt och ljust, starkt och svagt. Andra nya instrument under romantiken var bland annat det engelska hornet, tuban och harpan. Den form av musik som utvecklades på allvar under romantiken, det var verk skrivna för pianosolister. Frédéric Chopin var en av de viktigaste kompositörerna av den här genren. Sist i det här bildspelet ska ni nu få se och höra ett utdrag ur en av de mest kända balletterna som någonsin har skrivits. Det här är ledmotivet ur Svansjön.